Sen jag var 5 år har jag spelat för den här föreningen. Och det här blev på något sätt ett andra hem. Ja, Totte Nyman, går den. Det är bara så. Nej, jag kommer inte sjunga. Det kommer jag absolut inte. Nej, det kommer jag inte göra. Första matchen jag kommer ihåg är Kalmar hemma. Det var min morfar som tog med mig till den matchen, för han är från Kalmar. Så då vet jag att vi gick på den matchen. Jag fick en visselpipa med IFK-loggan på. Så det är mitt första och starkaste minne från härifrån. Egentligen när jag var yngre och kollade på IFK Norrköping så var ju inte det kanske den storklubben just då. Utan man hörde alltid 12 SM-guld av Peking. Men det var innan min tid. Och under min tid så kanske inte Peking var det här stora laget. Utan det var mittenplaceringar, bottenstrider, Superettan. Så att få vara med på resan från Superettan till Allsvenskan och sen få vinna Allsvenskan, det är otroligt stolt där. Fantastisk resa, fantastiskt lag, tränare och allting. Och det, så här, just nu ska jag bara njuta. Jag kan säga att ansiktena är väldigt många, jag vet. Sen har jag namn på väldigt många med. Men ansiktena känner jag nog igen de flesta. Det är klart att relationen vi har egentligen hela spelartruppen med fansen överlag skulle jag säga är väldigt nära och fin. Har du någon favorit, Ramsson? Ja, men det finns några stycken. Jag vet i alla fall att 2015 när vi vann SM-guldet där kom ju ramsan grabbarna på plan hälften från stan. Den ger mycket minnen och den betyder mycket faktiskt. Det symboliserade väl egentligen IFK just då hur många vi egentligen hade från Norrköping och som spelade. Och sen har vi tröjan är vit, stjärnan är blå. Det finns många fina. Ja, Totte Nyman, går den. Det är bara så. Sen finns det en annan de har gjort nu på senast, om det var förra året. Jag kommer inte sjunga, det kommer jag absolut inte göra. Nej, det kommer jag inte göra. Det där, glödhet, någonting. Det kommer inte sjunga, finns det chans. Nej, absolut inte mina egna heller, det kommer jag inte sjunga. Välkomna. Här inne har vi ju vårt omklädningsrum. Jättefint och städat. Det här hörnet sitter jag i nu. Och när jag kom upp i A-laget satt jag i det hörnet som är där borta. Jag fick den platsen när jag kom upp i A-laget. Och sen när jag flyttade hem så hade
Andreas Johansson precis lämnat, så jag, om jag inte minns fel så var den här platsen ledig. Har du ordning och reda eller? Hyfsat ändå, skulle jag säga. Nu är lite saker där, men annars ja, hyfsat. Det har varit bättre, har det absolut, men det är ändå okej. Okay. Kan vi se på Telos plats, det ser ju för jävligt ut. Men ja. Ja, det ska egentligen vara städat på platserna, skulle jag säga. Och våra materialer brukar vara på oss, och även vissa andra brukar vara på oss att det ska vara städat. Och som du ser så sköter alla det. Fint väder i Norrköping, Danny. De flesta tror jag ungefär, man brukar säga att staden Norrköping mår ungefär som IFK Norrköping mår någonstans. Och det tror jag är en ganska bra bild av, alltså staden Norrköping kontra IFK Norrköping. Att IFK betyder mycket för Norrköping, det är ett starkt varumärke i stan. Supporterkulturen har vuxit fram på ett sätt som jag inte har sett förut i alla fall. Det började kanske med den här Kurva Nordahl kortsidan som man skapade 2015, som sen blev ett SM-guld det året. Och det fick vi liksom med sig någonstans, den håsen. Och det har väl egentligen vuxit hela vägen, så det känns som att symbiosen IFK Norrköping och dess supportrar är ändå starkare än vad den har varit på ganska många år. Det är som platsen är väldigt historisk, där arenan ligger här mitt i stan. Där tror jag att det finns väldigt starka känslor för just liksom platsen som sådan, att arenan är här. När man går liksom promenaden upp här förbi halva kiosk, allén hela vägen fram till arenan, och den är ju någonstans en klassisk grej på något sätt. Den är även omsjungen i Marcus Krunegårds inmarschlåt och så vidare. Så att, just den delen tror jag betyder väldigt mycket för Norrköping och borna här. Alltså det är ju mer själ än skönhet, kan man väl sammanfatta det som. Liksom det är ju mycket historia, och som jag sa, platsen här, den är inte så vacker om man ska vara helt ärlig, med tanke på att den inte ens är färdigbyggd. Den största delen, skulle jag egentligen säga, är Kurva Nordahl. Det har blivit något helt fantastiskt, och en gemenskap och en supporterkultur som jag tycker knappt man kan hitta på andra ställen här i Sverige. Vi startade Kurva Nordahl 2015, om jag inte minns fel, när vi tog SM-guld. Så jag tror att gemenskapen med resultat och sammanhållning och allt vad det innebär bara stärkte den läktarkulturen där. Och bara kolla mot läktarna så kommer du få se hur mycket kärlek det finns för den här klubben. Platinum Cars Arena, även kallad Parken, är ju en arena som är äldre och upprustad och renoverad efterhand. Jag kan ju tycka att det är en fördel att få den här mixen av gammalt och nytt, även i ett hem. För då får du en mer personlig touch. Norrköping har ju tagit många guld på den här gamla arenan, och det emotionella här då, att man ska minnas det gamla men ändå skapa det nya och ta nya tag och få den balansen på ett fint sätt. Men inom fotbollen så är det ju människorna som skapar de här minnena och den emotionella. Så därför behöver man inte vara rädd för att ha för mycket modernt och nutida. För att människorna kommer ju att vara den här delen av det äldre och det emotionella. Sen jag var 5 år har jag spelat för den här föreningen. Och liksom, det har alltid funnits där. Alltid funnits i hans. Och det är alltid hit jag har gått. På det här blivit på något sätt ett andra hem. Man kommer hit till en väldigt fin och trygg och kamratskap och ha den kulturen i klubben. Det vet jag egentligen har varit ända sedan jag kom upp i A-laget. Med de spelarna som kanske var äldst då, vilket ansvar de tog på det sättet. Så det tycker jag är otroligt viktigt. För mig i Norrköping, det är en stor klubb. Jag vet vilken förening det är, och att få kämpa om placeringar och Europaspel i den klubben man älskar, det finns inget större för mig.
Ja, då har vi då kommit in i det allra heligaste. Öster är det första laget som började träna på eftermiddagarna. Öster var även det första laget som skrev kontrakt med sina spelare. Så Öster är det första laget som spelar med storbild i hela Europa.